Hej allihop! Min absoluta övertygelse är att människor som har kommit till vården som professionella av alla olika slag och som ledare i vården har en stark drivkraft, inre drivkraft i att faktiskt vilja göra det bättre för dem vi är till för. Och den drivkraften tror jag är det allra viktigaste att locka fram när man som ledare ska leda de ständiga förbättringarna som vi behöver. Vi vet ju alla att det finns stora gap mellan det vi vet och det vi faktiskt åstadkommer varje dag i vården. Och den variationen kan ju också hjälpa oss att vara en drivkraft när vi ska förbättra. Men vi behöver då verktyg, olika förbättringsmetoder för att kunna få den systematiken i förbättringarna som vi behöver. Min förhoppning skulle vara att alla som kommer till oss i hälso- och sjukvården skulle kunna säga ja. De ger mig det jag behöver på det sätt jag behöver det, när jag behöver det. Och att vi skulle kunna leva upp till det allihop. Det är förstås en stor vision, men med ett bra system i grunden som vi ändå har i Sverige, kopplat till systematiskt förbättringsarbete och den goda drivkraften, så tror jag vi har fantastiska möjligheter. Och inte minst alla ni som ledare har en fantastisk möjlighet att påverka det, den utvecklingen.